Då ska vi se med hur många procent förändrades KPI från 1990 till år 2000? Och då börjar jag med att titta på förändringsfaktorn. Och då ska det vara till året här uppe i täljaren och från året ner i nämnaren. Och år 2000 är till året och då är det 260. 260,7 och från året 1990 är 207,8 då ska vi räkna den här kvoten 260,7 delat med 207,8 och då blev det här ungefär lika med 1,255 255. 255. Så det här är det samma som 125,5 procent. Och då tar vi och gör om det här till en ökning minskning. Så 125,5 procent. Minus 100 procent. Är lika med 25,5 procent. Så svar. Det här är en ökning. Med. 25,5%